klok det känns att gå bra. Följer efter fast känns fel. Önskar hoppa av för min egen del. Sätter på ett plan eller en raket. Jag blir väg till en annan planet. I luften och rök i skyn. Stanken stiger ifrån dyn. Öknen växer och kväver allt. Mörket tätnar, det är kallt. Sätt mig på ett plan eller en raket. Jag är främling på min egen planet. Jag är jag. Snart kommer regnet och det är bra. Hoppas det regnar i 40 dagar. Frågan är fri men vem kan svara? Du där uppe säger vad kan du vara? Snart kommer regna så det är bra. Hoppas det regnar i 40 dagar. Frågan är fri men vem kan svara? Jag vill iväg till en annan planet. Sätt mig på ett plan eller en raket. För jag är främling på min egen planet. Sätt mig på ett plan eller en raket. Jag bor på en död planet. Sätt mig på ett plan eller en raket. För jag är på väg till en annan planet. God dag, Vag. Ja, det var ett av mina enklare nummer. Jag skulle vilja höra... Du heter ju ändå Stig Wig. Kan du komma fram här? Är det inte svårt att gå omkring med ett sånt namn? Är det inte många människor som missuppfattar och tror att du heter någonting annat? Ja, egentligen heter jag på TV Arne Larsson. Arne? Är det brorsa till Bosse? Nej, men till Skoglund. Alltså... Arne Skoglund. Jag tänkte nämligen på den här Bert Smärt, känner du honom? Nej, men Bert Schärt. Alltså Bert Schärt. Är han här ikväll? Vet du det? Nå, hur som helst. Dag Vag är en sång- och musik- och textgrupp som har opererat i Sverige sedan 1977. Det började med att vi fick ett tips här från publiken hur vi skulle uppträda. Ja... Det var nog jag. Hör du, jag skulle vilja höra lite grann. Är det du som skriver texterna? Är du en sån där dominerande typ som bestämmer allting? Ja. Var det du som sa någonting? Nej. Jag råkar veta att du heter Bumpaberra. Har du ett körkort som det står Bumpaberra på? Ja. Otroligt. Hej och välkommen hit. Tack. Jag tror att man kan få några vettiga ord i det i alla fall. Dag Vag är alltså en grupp som har opererat sedan 1977 i Sverige. Och texterna skrivs ofta av Stig Wig i samarbete med... Med mig. Med mig. Och det handlar om olika ämnen i livet, till exempel kärlek, politik, inkomst, utkomst. Ja. Ja, just det. Och... Jag tycker det är intressant det här med orgel. Ni har alltså med en gammal kyrkorgel som ni då släpar från plats till plats. Eller är det olika kyrkorglar på olika ställen? Nej, det är samma orgel. Alltså, vad skulle den kunna berätta om ni kunde tala? Oj, hur mycket. Ja, det, jag tycker det går ganska bra det här. Det är fint med folk som har valt musiken just för att slippa snacka. Det är så. Yeah. Ja. Dag Vag är alltså en grupp som har opererat i Sverige sedan 1977. Och de består av text och musik. Och båda delarna är ofta skrivna av Stig Wig. Men då har vi det här igen. Kan du komma fram lite grann här? Ja. Ja, just det. Nu är någon som svarar igen. Alltså. Aldrig varit med om något liknande. Har du varit med om något liknande?
Det här är första gången som jag är på måndagsvagsbörsen. Jag förstår.